Den 11 september 2022 är det dags för val i Sverige. Och det här kan ju kännas som en svår navigerad djungel att hitta rätt i. Vad vill egentligen de olika riksdagspartierna? Och vad är deras viktigaste frågor? Det reder vi på ny 24 ut. Vänsterpartiet grundades 1917, då under namnet Sveriges socialdemokratiska vänsterparti. 1990 antog de sitt nuvarande namn efter att ha hetat både Svenska kommunistpartiet och Vänsterpartiet kommunisterna. Vänsterpartiet fick 8 av rösterna i riksdagsvalet 2018. Och det här gjorde att de fick 28 mandat i Sveriges riksdag. Och sedan 2021 så är det Nooshi Dadgostar som är partiledare för Vänsterpartiet. Nu stundar ännu ett riksdagsval och Nyheter 24 fick därför hjälp av Johan Hellström, docent i statsvetenskap vid Umeå universitet för att reda ut vilka hjärtefrågor som Vänsterpartiet fokuserar lite extra mycket på under den här valrörelsen. Och vi har också tagit oss en närmare kik på några av de förslag som Vänsterpartiet lägger fram på sin valplattform. Johan Hellström förklarar att Vänsterpartiet lyfter betydligt fler hjärtefrågor än många av de andra riksdagspartierna. Och till att börja med så har vi klimat och miljö. Här vill partiet bland annat införa en så kallad grön omställningsfond där staten möjliggör investeringar för omställning till fossilfria företag genom pengar som förs över från företag som belastar klimatet. Partiet lyfter även ett förstärkt trygghetssystem. Alltså till exempel förstärkning av sjukförsäkring, a-kassan och höjda pensioner. Partiets viktigaste frågor berör också sysselsättning och arbetsrätt förklarar Johan Hellström. Här vill Vänsterpartiet bland annat stärka lagen om arbetsrätt och också stärka fackförbunden och kollektivavtalen. Även vinster i välfärden utgör en viktig fråga vilket Vänsterpartiet vill införa ett totalförbud mot. Johan helström förklarar att Socialdemokraterna står närmast Vänsterpartiet och att Sverigedemokraterna står längst ifrån. Det här beror på att Vänsterpartiet till skillnad från Sverigedemokraterna är ett uttalat feministiskt parti där jämställdhet är en prioriterad fråga. Och Partierna ser även olika på asyl och integrationspolitik. Jan Hellström menar också att alla de borgerliga partierna står långt ifrån Vänsterpartiet när det kommer till den ekonomiska politiken. Varför ska man då rösta på Vänsterpartiet i valet 2022? Det svarade partiledare Nooshi på när hon gästade ny 24 podcast 24 frågor. Vi vet att Sverige är på väg åt fel håll. Vi har väldigt stora klyftor i Sverige. Vi har stora problem med skolan, med vården, med omsorgen. Vi vill ta tillbaka kontrollen över samhällsutvecklingen, över våra egna liv. Vi kan inte sälja ut allt det som vi äger själva till riskkapitalbolag i utlandet. Utan Låt oss själva bestämma över oss själva och använda pengarna rätt. Så Därför tycker jag. Jag kommer därför rösta på, på Vänsterpartiet. Och vi, vi är ett parti som inte kommer lova allt till alla, men vi kommer hålla våra löften. Det sätter vi väldigt högt. Vi är trötta på prat, vi tror på handling.